Kraborenka. Stas. Skottat i mål! Joffplätt. 1-0 Vitryssland. 8-0-7 in i första perioden. Och det är ett vackert mål. Men den bör Masalskis ta. Även om det är ett häftigt skott av Platt. Och det sitter ju stenhårt vid stolpen. Tänk att en kanadensare är så otroligt populär. Och nu har han gett Vitryssland kommando. Kalushny. Grabowski. Grabowski. 2-0 Vitryssland. Och vilket mål. Vilket häftigt mål. Grabowski. Efter 8:40. Det är 33 sekunder mellan målen. Och han är så skicklig. Michal Grabowski från Washington Capitals. 2-0 Vitryssland. Och nu kokar arenan. Och Latvia, Lettland tog timeout. Men Vitryssland när de har flyt. Då är de ruskigt starka. Hanlon. Ska han ta Vitryssland? Återigen Masalskis räddar. Och pucken går i målramen. Vi kommer att ta en utvisning. Och så åker de på Masalskis igen. Och det kommer att bli slagsmål. Det kommer att bli utvisningar. Och det blir en ordentlig. Ett ordentligt slagsmål genom Jakobs Redlix som fångar upp Vitrysslen gott ovett som en tuffing. Och jazzbröderna ska de inte tjafsa med, för Kobayashi är stenhård och fightas gärna. Gotovets kommer att bli utvisad. Inget snack om det. Kobayashi efter Gotovets och vill ha ännu mer fight. Titta på det igen. Här åker han in mot mål. Och rakt på Masalskis. Och sen brakar det loss. Han får sin knuff också av Redlix. Och sin knuff av Redlix. Åker rakt på Masalskis. Det är andra gången i matchen. De är på den lettiske målvakten. Och det kommer att bli utvisningar. Helt klart. Skulle förvåna mig mycket om Kitarov inte också kommer att åka ut. Möjligtvis också Stepanov. Till Kuldas som skjuter i mål! Reducerat i Minsk. 2-1. Genom Artur Skulda. 4-0 och 3 mål har kommit från Kuldas klubba i powerplay. Han är en mästare på blå linje i powerplay. Artur Skulda.
Men det finns trafik framför mål. Bekymmer för Lalland. 13-49, 2-1 och liv i matchen. Och vilken ödesdiger utvisning för Sergej Kostitsin. Och det är 1.30 kvar i numerärt överläge. Daugan. Och det är 1.19 kvar. När Kulda hämtar pucken. Med extra spelare inne på isen. Det är en tokig publikatmosfär. I en utsåld Minsk arena. Indrasis. Missar dragningen. Och Daugavic måste börja om. Ska kvartsfinalsplatsen gå till Vitryssland? Ja, då måste de hålla distansen nu. Daugavic. Redlicks. Letar efter skottet. Kommer inte. Daugavic istället. 30 sekunder. Skjuter Daugavic i mål. Nej! Det är bortdömt. Det är bortdömt för spelare i målgården. Det blir ett måljubel som inte kommer att godkännas. Med 36 sekunder kvar så skjuter Daugavic i krysset. Men den amerikanske domaren har hittat en spelare i målgården. Och då jublar den vitryska delen av publiken. Daugavic förtvivlad. Han prickar krysset. Tittar igen. Och där har du i knät på Lalland. Den kanadensiska vitryssen i målet. Och den amerikanske domaren dömer mot Ted Nolan. Och Daugavic blir förtvivlad. Det är 36 sekunder kvar att spela. Vitryssland som tog 1-0, 2-0 på 33 sekunder i öppningsperioden har sedan dess blivit tillbaka pressade. Och Kulda reducerade till 1-2. Det är ställningen vi har nu med 36 sekunder kvar att spela. Masalskis tillbaka i målburen och vi ska ha tekning i mittzonen. Masalskis gör sig beredd att skrinna ut och få in en extra spelare i Lettland. Kulda. Mikaelis Redlicks kommer förbi Kostitsin. Daugavic petar pucken vidare bara mot Tjenins. Målvakten ute och Lalland räddar. Nytt skott och pucken går utanför. Lettland pressar vansinnigt. Det är bara 15 sekunder kvar att spela. Vasiljev kommer inte bort med pucken. Kulda, ska Lettland få en sista målchans? Mikaelis Redlicks kommer inte förbi. Istället i öppen kasse så är det 3-1. Och det är Sergej Kostitsin som avgör. Och Vitryssland åker med detta tokiga publikstöd in i kvartsfinalspelet. Vitryssland vinner över Lettland. Och det har varit en vansinnigt bra match igen i regi av de stora stjärnorna i Vitryssland. Sergej Kostitsin och Mikhail Grabowski. Det är de som avgör. Men tänk, det var en kvittering som dömdes bort. Så nära var det förlängning. Istället blir det 3-1 i öppen kasse. Och det är avgjort i en utsåld kokande Minsk arena. Vitryssland har vunnit igen. 3-1 över Lettland.